Välkomna. Hör alla med? Den här dagen ska ju handla om kreativitet och att tänka annorlunda. Lev baklänges. Börja som död. Vakna upp som gammal och bara bli friskare. Jobba i 40 år, kanske som kreatör på Kulturdepartementet, tills du blir ung. Parta loss. Drick alkohol. Lev vilt. Börja gymnasiet. Fortsätt med grundskolan. Rita mycket och skapa gränslöst. Tills du blir bebis och blir född. 9 månader i spa. Centralvärme och room service. Och rummet blir bara större och större. Och sen, voila, sluta i en orgasm. Jag heter Michel Östlund och jag är ordförande för IAA som är den internationella sektionen inom KRO. Vi finns i 40 länder i Europa och finns i hela världen och den här dagen, konstens dag, firas ju i hela världen. Och det är Leonardo da Vincis födelsedag. Syftet är att främja konsten och konstens betydelse och bland annat yttrandefriheten. Den här dagen stöds av IAA och KRO, men också Kulturrådet, Supermarket, KIF och... Supermarket. Supermarket. Det är bra. Och den här dagen har ju firats i 3 år och det här var yttrandefriheten som var vårt första tema 2012. Som väckte ju en viss debatt. Nästa år så handlar det om fristäder. Det här är en av konstnären Narek som vi arbetat med för att få en fristad i Gävle och som blev faktum i år. 2014, förra året, så hade vi vad vi kallar för kulturbröllop. Där vi försökte, där vi gifte ihop Marita Överskog med kulturen. Som ni ser där. Och idag ska det då handla om kreativitet och skapande i framtidens skola. Så här ser då programmet ut. Ni har ju nyss fått tårta och kaffe. Och efter mig så kommer Katarina Jönsson Norling som är riksordförande för KRO, som ska presentera den här KRO. Sen kommer då inspirationsföreläsningar. Gör kultur någon skillnad? Det är Sharon Ryder som är professor i teoretisk filosofi vid Uppsala universitet. Och efter det kommer att jobba konstnärligt i skolan. Det är Matthew Wiman och Malin Lindmark Wiman från konstnärskollektivet Kultivator tillsammans med konstnär Sadia Hussein. Det är också de som är bakom tårtorna. Klockan 6 så blir det panelsamtal. Varför är humaniora och skapande viktigt i skolan? Vilka visioner och strategier finns för att stimulera kreativitet och skapande? Och vad vill regeringen och oppositionen? Där kommer vår kulturminister medverka, Per Bill, som är kulturpolitisk talesman, som är här, som skar tårtan tidigare. Och Malin Lindmark från konstnärskollektivet deltar och Lars Strandegård från Handelshögskolan som är rektor där. Efter det så blir det då förhandsvisning som tidigare sagt av Supermarket. Varmt välkomna tills idag och jag lämnar över ordet till Katarina. Ja, Katarina Jönsson Norling heter jag. Jag är ordförande för Konstnärernas Riksorganisation och vi samarbetar också med Sveriges konsthantverk och industriformgivare. Och jag ska dra lite kort om KRO. Vi gör mycket, men vi har bland annat startat BUS som är upphovsrättsorganisationen för konstnärer. Vi har också, håller just nu på att arbeta fram ett nationellt handlingsprogram, eller rättare sagt Kulturdepartementet gör det efter vår lyckade valkampanj som vi hade med 8 andra bild- och formorganisationer. Så det här ser vi mycket fram emot, vilka resultat som ska
komma utav den. Vi arbetar också med, MU-avtalet som vi kom till 2009 och som faktiskt är unikt i Sverige och på konstområdet, att vi har ett avtal med staten som vi är väldigt stolta över och som vi vill ska bli normerande i branschen. Och det här ser till att konstnärer får betalt både för själva upphovsrätten och för sitt arbete kring utställningar. Så det är en mycket viktig fråga för oss. Och en annan väldigt stor fråga är att få de här trygghetssystemen att omfatta även konstnärer. Och många av er som sitter här inne är ju aktiva konstnärer eller under utbildning och vet att det här är en stor och svår fråga för oss som vi jobbar hårt med. Så vi hälsar alla unga studenter här inne och blir medlemmar i KRO. Ni får det här mycket viktiga konstpolitiska arbetet och ni får också en rad individuella förmåner om ni går med i vår förening. Så varmt välkommen för er som det är aktuellt. Jag ska då moderera det här samtalet idag. Och man kan ju undra över i mikrofonen samtidigt som jag pratar. Man kan ju, om man tänker sig på en vuxen person idag som inte är som de flesta av oss här inne verksamma inom bildområdet, så kan man undra hur mycket den har fått ägna sig åt att skapa bilder sedan de skapar de första huvudfotingarna på dagis. För vi kan nästan tycka att det är förskolan som är bra på bild och som tar bilden på allvar. Men resten av utbildningssystemet tar inte riktigt bildspråket på allvar hela vägen genom skolutbildningen. Och det här tycker vi är ett mycket viktigt arbete. Och jag förstår att det är självklart för oss alla här inne att det skulle vara så att bilden är ett språk, precis som läsandet är ett språk. Men hur vi ska få skolutbildningen att ta de här frågorna på allvar och lyfta det här till en ny nivå, det är väl det vi ska prata om här idag. Och vi ska ha då först tre korta inspirationsföreläsningar. Det blir, de har en kvart var och pratar om 10 minuter så hinner vi också med några frågor från er i publiken. Och då kan vi skicka runt de här två mickarna som vi fått samsas om. Det filmas också som ni ser här, så det är därför också som det är bra att prata i mikrofonen när man ställer en fråga. Och att man säger sitt namn så vi vet vem vi pratar med. Så då vill jag hälsa Sharon Ryder välkommen.